عمرن المن مسكينو يحب لا تيبدينو زابا ويلا حب عمري والزيب درب حرينو وينو دهولي لاش حنثو بي وموثي دوكورو عام الزملة ولبنانو ورحيمي مارولي مكسمنو لحلي بيدي ومرو إلى قولي وقلي دوتي بي. Lite syriansk musik får inleda det här blocket, tror jag. Det är nämligen så att Anna Maria Lindqvist, RO, stationschef på TV Eskilstuna, är nu med oss i studion. Det finns en anledning till att vi hör den här musiken också. Ja, god morgon, god morgon. God morgon. Och alla ni här i studion, vi har en gäst här och han kommer från Syrien. Så är det. Och jag tycker det var härligt introduktion med den här musiken. Jag vet inte vad de säger, men det är någonting vackert, hoppas jag. Lite annorlunda. Han som gästar oss här idag heter Sami Hanna. Han är fotbollsspelare för Eskilstuna Syrianska IF. Och han kommer att berätta lite om sin karriär här idag. Men jag vill att våra lyssnare ska ta del av hans presentation. Vem är du? Presentera dig. Tack. Jag heter Sami Hanna och kommer från Syrien, som sagt. Varit här i Sverige sedan 92 och spelat fotboll hela mitt liv ungefär. Så du, men vilket lag spelar du för? Spelar i Syrianska Eskilstuna IF. Men just nu, men när började du? För du är väl lite känd. Vi har sett dig i tidningar och överallt, Västerås och Södertälje kanske. Jag har spelat i nästan flesta klubbar här i Sörmland. Var ju, först när jag kom hit till Sverige var ju i Nyköping och spelade med Nyköpings BIS. Mm. Sen flyttade jag till Södertälje och blev värvat av Syrianska FC. Där de brukar bråka och du vet. Nej, jag skojar. De syns ofta i media, de liksom har massa anhängare. Och, ja, så. Det är lite liv på läktaren. Mm. Det är lite... Det är inte likt svenskt i alla fall. Så att det är mer liv på läktaren och heja fram sitt lag. Det kanske låter lite aggressivt, men de hejar i alla fall fram sitt lag. Det är liv i det. Men varför tror du att de har blivit så stora här i Sverige? För syrianska, de syns och hörs. Alltså de verkligen, du vet, så det täller, då pratar man om fotboll direkt, liksom de syrian. Ja, det är det som jag sa nyss. Det är lite osvenskt att... skrika och dansar och härja på läktarna. Så att det är lite mer färgglada ungefär på det sättet. Men kan du berätta lite om din karriär? Du, när du kom till Sverige var du spelade ganska... Du var ganska ung förstås. 16 år. Okej. Men hur gammal är du nu? Jag är 38 år nu. Vi pratade om att du är seniorspelare nu. Seniorspelare, spelande tränare. Okej. Okay. Mm. Senior kan låta som pensionär, du vet. Men... Inte än. Du levererar fortfarande i banan. Jag levererar fortfarande. Okej. Okay. Men den första du kom var på den här syrianska fotbollsklubben. Eller den första du spelade i Sverige, eller? Nej, jag spelade med svensk lag. Det är Nyköpings BIS. Okej. Okay. Mm. Nu spelar du för den här Eskilstuna. Går det bra för er förresten? Ja, det har gått bättre än väntat i alla fall förra året. Och alla är glada och ja, vi höjde ribban i år och vi ska satsa och vinna serien i år. Vi spelar i Division 5 om. Men hur länge tänker du fortsätta med fotboll? Du har ju spelat 16 år, det är inte dags att lägga ner. Ja, jag har värvat ner egentligen. Jag låg alldeles för mycket tid tidigare. Jag har tränat 67 gånger i veckan och varit nästan ifrån familj och ja, andra intressen för min del. Så att, nu har jag värvat ner och jag ska satsa på tränarkarriär. Det är därför jag gått ner till Division 5, spelar och tränar samtidigt. Men varför kör du dig? Vad gör du förutom spela liksom 67 gånger i veckan? Inte ens i mina drömmar. Ja, jag kan säga så här att det var nästan som räknas som halv proffs här i Sverige. Tjänat, inte de här stora pengarna som man tjänar ute i Europa. Eller i, inte så Zlatan direkt. Nej, tyvärr. Det är långt därifrån. Samtidigt jobbar jag på sidan om med mitt jobb, lastbilschaufför, Bejlons åkeri här i Eskilstuna. Jag bara ingen reklam här, va?
Nej, det är ingen fara. Okej, men så du tänker fortsätta med din fotbollskarriär. Just nu tränar du små barn, hörde jag. Ja, förutom att jag tränar A-laget och spelar, då har jag lite tid med ungdomarna i klubben. 01 och 02 år. Så vi har ju ett duktigt lag och tänkte de hade saknat en utbildad ledare. Så jag tänkte det är dags för dem att få lite utbildning och lära sig fotboll från grunden när de är så pass unga. Sami, har du skadat dig någon gång under din karriär? Tack och lov, jag har klarat mig rätt så bra. Jag har aldrig missat en försäsongsträning som alla andra gör. Och ja, max var jag fått en sträckning under säsongen. Och det var bara, jag är bra och läker kött i alla fall. Så att, det går ju bort på 3 dagar. Men alla brukar skylla på att jobbar åt min näsa. Och min näsa ser ju sådär på grund av fotboll. Vad har du för ursäkt? Oj. Ja, det är, kör man fotboll så ska man inte vara rädd om... om sin kropp. Nej. För att de som vad heter det, boxas, du vet, boxningsklubb, de brukar få riktiga smällar, du vet, på Paolo Roberto. Ja. Hans näsa är väldigt, det är på grund av alla smällar de får liksom. Det är lite värre med mig också. Om det är många som har sett mig och så, ja, är du boxare eller? För att jag går ju ofta upp på fasta situationer när det hör när det är frisparker, och jag kan säga så här, jag har bröt näsan 3 gånger. På grund av målvakten ska boxa bollen och jag kommer i vägen, så boxar han min näsa istället. Men ni har ju goda försäkringar, eller hur? Som betalar allt, antar jag. Ja, det är... Tack och lov. Sami, vad har du för idol? Vem är din favoritfotbollsspelare? Ja, det är favorit. Jag gillar ju vissa typer. Mm-hmm. Jag har varit mittfältare förut och jag gillade mycket Lothar Matthäus i Tyskland. Okej. Hans personlighet och styrka på plan som ledare. Vad roligt. Det är han som inspirerar dig. Ja. Vi hade bokat den här intervju för kanske 2 veckor sedan. Och då var du sjuk, så du till mig, men du var på Friends-arenan i Stockholm. Och du kollade på Zlatan och Messi. Och du var förkyld också. Det var det. Men vad fick du lära dig den matchen? För du var ju där på plats. Ja, mesta var ju, det var ju träningsmatch. Och man såg att båda lagen gick inte för fullt. Så att, det var upplevelse i alla fall att man ser de här stora stjärnor på plats. Men det var inte du som sprang mitt i matchen och skulle pussa någon där? Nej, jag var ju förkyld. Jag kunde inte springa så fort. Det var någon snubbe som sprang just på nyheterna. Då måste man verkligen gilla sina idoler om man ser så. Ja, det är, tyvärr det är lite överdrivet också att man springer så där på plan. Och ja, man måste visa respekt och kärlek fast man kan sitta på plats också. Man får inte gå och pussa för. Nej, men hade inte du dina fans när du var i dina bästa tider? Alltså, jag menar... Ja, det hade jag. Jag kan säga så här, jag var i Legoland i Danmark för några år sedan. Och då springer 3 stycken ungdomar med kamera och så här. Det var från Södertälje i alla fall. Det var roligt att de kom ihåg mig fortfarande. Så sprang de och ja, där är Sami, kan vi ta bild med dig? Så, du hade fått betala din bror eller något, tror jag. Nej, jag skojar. Vad roligt, Sami. Vad har du för framtidsplaner nu? Vad är det som gäller nu liksom, när du har kollat ner det lite? Och... Ja, det är som sagt att träna de här ungdomarna. Och fortsätta med utbilda mig som tränare och fortsätta genom fotboll. Och jag har ju mitt jobb och sen har jag familjen också. Så att, det är mycket. Vad roligt. Sami, vi tackar dig för den här korta intervjun. Vi önskar dig lycka till och jag hoppas att du kommer tillbaka. Ja, tack för er också och önskar er lycka till också. ملوخ لك دمخنو بللي من يود عصر ويلا حمرو مسبو ثحلي ومشتي لالي
قدمت وكوسها ونخليه